Hej. Europa genomlever idag kanske sina största säkerhetspolitiska utmaningar på flera decennier. Vi har inte sett ett så här oroligt Europa och en så här orolig del av världen utan, just utanför Europa. Ja, men det gäller Mellanöstern, det gäller det där Afrika, norra Afrika. Vi är lite oroliga över vad man gör i Ryssland och vi är också lite oroliga över hur Donald Trump sköter sin Twitter-del. Säkerhetspolitik kommer vi att diskutera den 8 maj i Mariehamn. Mariehamn är freden, eller Åland är fredens öar. Och det här seminariet ordnas av Europa-informationen och av landskapsregeringen. Så att välkomna till Mariehamn och välkomna till en europeisk säkerhet och välkomna till fredens öar. Hej!